Ursäkta, vem har vi här? Fia Svensson heter jag. Jag är 19 år och kommer från lite utanför Landskrona, en sån liten byhåla. Vad ska du sjunga för? Sunday Morning med Maroon 5. Jaha, kanon. Du, när du känner dig redo så ska du sjunga Maroon 5-låten för oss. Mm, tack. Sunday morning rain is falling. Still some cover share some skin. Clouds are shrouding us in moments unforgettable. You twist and feel the mold that I am in. But things just get so crazy living, life gets hard to do. And I would gladly hit the road, get up and go if I knew that someday it would bring me back to you. That someday it would bring me back to you. Tack, tack. Nej, men jag saknade det här lilla extra som engagerar mig och fångar mitt uppmärksamhet, så jag röstar också nej. Mm. Okej. Okay. Ja, det blir ju ett nej för mig också. Mm. Och jag säger också nej. Okej, okay, tack. Tack så mycket. Hejdå.